Sport eller hopp och lek är ett sätt att umgås med vänner som man inte är vän med. Man behöver vara mellan 5 och 7 personer för att göra sport. Sport är som en promenad, fast snabbare, och går ut på att flytta saker. Till exempel en boll, sig själv eller en sten. De vanligaste sporterna är fotboll, hockey, frisbeegolf och pjätt, som även kallas kull i Mellansverige och datten i norra Sverige. Inom sporten används sporttermer, till exempel bollen är rund, ända in i kaklet och händerna på täcket. När man sportar kan man lukta illa, och inom sporten förekommer också det annars ganska udda inslaget att duscha tillsammans med andra. Något som utanför sportens värld skulle anses som onormalt, till exempel på kontoret eller i mataffären.